mikrofonen. Hej, här mikrofonen. Ett poddvarp nu ösning av video som släppt tataligt till. Poddvarp har framvis sina egna hemsidor och mikrofonen FO, men kommer ösning ut i samstarve vi tvinda tjänsterna lokalt FO. Och här tror jag att jag kan välkända socialmedier och video och poddvarps plattformar. Vi intervjuar personer som har spännande vidan att dela och ettla avhörda meningar och mycket bara kvart som helst. Mikrofonen parsta politiskt ohäft, fjöltotta och upplysande. Östning i mån till kvart som framme och i togin. Jag det Botir. Välkommen. Ja, välkommen till hessa episoderna av mikrofonerna. Vi sitter här ute vid strand, ivrig vid strand och vi har en gäst här som heter Ranva Erlingsdotter Simonsen. Hon kommen länkan vid alla vägen från Baffinland i Kanada i till förra en tur. Hon ju föringar och hon bor här ivrig rättliga lunch. Och hon finns vid neck design innanför kläder och annat och jag tycker skilja lärna till neckvisen här skinnen alltså som det har tradition för mittlen upprunda för att och så har du just nog snägt nytt då i samband med det här. Så inte bara traditionellt men så just också nytt till det. Här var några fina vätter öliga höjter och blöter eller så mjuker över och jag kan förstå mig att öliga gott här som det är så kallt och vetren alltså. Hade jag kaupasin och så säger det att det var om knören ösnen. Hade bevare. Ja. Utan och innan. Aha. Och injui det extra blött alltså till det här det klippt och det är sån blött underhår. Och det är lite för vattnar rever. Okej. Som petter som borsturkast faktiskt från öronprojekten. Och som så säger man jätter så det är upcycled. Okej. Nej, här är inte kopias nej. Nej, inte kopias. Rever. Rever var det. Rever. Det är jävla blött, öliga blött alltså, verkligen. Och bevar inne i som ja. klippt stort. Han är sån blött underhår som är ordliga height och blött. Ja. Och reveren alltså Petter från öronprojekten som så är samman säger mig till något projekt. Men då var väl att entornoita och ha naturligt material, organiskt, lokalt. Ja, det blir åter till dust. Ja. Ja. Hur du lunch finns vi heter arbete? Ja. Det så är till vildarliga in uta. Alltså, jag får Danmarkar och vill det gärna för in i designskola. Jag slapp in. Och så får jag arkitektskola istället för det. Det är mega intressant. Och så började jag arbeta vid arkitektur i Danmark. Och så flyttade jag till Kanada i 2005. Och då arbetade jag hjälpte till en byggmästare vid tecknahus. Men det var släkt den samma mentan än vi arkitekten och snickaren som det här i Skandinavien och det var något glorst. Jag var för en dama och för ung och för söt alltid. Till att det är allvarligt. Och så fick jag en chans att vara via en skaj i Kåpasjens Seiming och det var så stottligt. Och att det första projektet jag gjorde, då blev jag byn om att göra också för en öliga fina dam i byn. Och det var inte bara på sig, och det visste jag, och så säger man jävla tøyna, och helt ordentligt stort litt. Så du komst in och liksom trycka bananskal ända innanför textil, eller vad skulle kalla det, innanför seiming och skinn, ja. Och istället för arkitektur, alltså. Ja. Ja, och så det var en sån liten kreppa alltid. Nu är jag offra såna år att läsa arkitektur, och det var ordentligt sträve, och i Danmark, och allt. Stort litt och intressant allikevel, men så gjorde jag att, ja men okej, så gör jag att processen lyckast och jag vet inte vad det gör, men följt damer det, och det vill jag gärna göra pengar för det. Och ja, så gör jag också nytt, och så pjörs jag helt inte bo efter att få lov i bitchesort, men jag gör bara aktion vill. Och som gester så kan jag, alltså så länge som näkar tøymer att hava det, och gärna vill köpa det, så kan det bli vi. Ja. Och tell sig att du kommer så gång till framlöslo är hos den här skinnvörnen. Ja. Vad var det för vör eller urrott först och främst att begynna vi sälja eller mest kåpa skinn. Tui
alltså färger till ströj som vi har haft i färgen vi och tillfänge bäge mentonarliga och i naturen tandkreppan som jag vill säga pappa min generation för struttest vi att allt det som var först här bara något lost och föringar var bara en förhud. Ja. Och gosse den första mentan så vann fram att vi stoltleika och respekt. Och det är liksom inspirerar det syns du. Ja, det är stor en putning för mig det att alltså man ser en ganska lutsynder att vi det ganska lutsynder under brottlig vi nu gå nog. Men det vi är från en par av världen som hette tillfänge och hette mentan som kom från att tillfänge nu. Och till fint folk är så ens och i menar ver som är så där och alltså en kvar som mig bo här hej just det samma så det är bara kvar man är imsa stjärna så ger man imus på sjur tog som är här upplevde du så att det var liksom en sorts paralleller vi förr eller så ja absolut alltså te fölkene som du bolagas i mitten här i Baffinland Kanada det är alltså mest inuitfolk. Ja. Och här är mentan hon är ordentligt crushed alltså. Ordentligt knusa. Kan du fortälja lite om det? Hur du upplevde det? Ska begynna? Alltså här ordentligt allt det som är growt och koper och lokalt till tavär till bröttsent så igen. Nagalost och främmande folk och Greenpeace och allt möjligt. Love to say bara att spittla det ut och spittla folk ut som om det inte var sträv nog bara vänja sig vid ett nytt samhälle och en nytt mat att leva på. Och hur spilte det ut till det drog på Coop eller vad? Ja, Coop är så fitter. Och det är glattare att alltså kan man ser blå i showen eller man ser blå i isen. Det är glattare att ösa sig om det än att hitta isen äkna hava. Här gör vi torturera ifrån veckor till gröv. Ja, det är något så när det har ju inte nejta halt och så något som vi har eller som nägg har och sälja och grannland och kanske här så nägg Greenpeace och är sån fällskap har såna limer. Här är det ju vanligt att du har en exorniger alltså och det kanske också riktigt skiljer så att att inuitfolken här Temo har också alltså 90-åren alltså. Nämligen. Ja, man kan inte ha en eit här. Som säger, ja men du ska bara vara veganer eller bönor. Och jag blir säga, ja men kom äntligen och dyrka bönor. Jag vill vara den första som äter där. Ja. Därför att det är syna tog. Ja. Ja, det är alltså det är ganska typiskt att det så vi upplever det vi är sån här aktivister innanför att det är Sea Shepherd, Greenpeace och kanske också är såna fällskap att de skiljer inte ordentligt lustig stoilen cha falcon som lever av haven någon till dem så. Ja. Det var sån happing och manglande inlit totalt. Och alltså så i Raven här som är byggvi och arbetar här är kvinnocenter, kvinnohem. Och där platt jag komma och bänk på och spela om där kunde säga man för mig. Och så säger ganska man borde just och så lite rätt så är så att jag kunde brodera och säga man olika ting som var lika som lagt rätt så det är inte så det var god kvaliteter och också som vi också är marknaden gärna vill köpa. Och annars frukt kreativt vid liton och mynton. Och reaktionen som effekt där så kom att vi synar kreation och här som det var bara vanlöset att det kom första syfte. Nu skin och egna och där smultes och där det funnit den parten innan och så här kreativiteten och där vackra boys. Det var ju fantastiskt. Ja. Det man var tillfredsställande. Ja. Det ser att det var verkligen något som vakte något utan och det blir glädje för jag kommer långt vet du. Ja.
Det kan ska också vara alltså center vi tror vi tar mentan att säga man vi har materialen alltså. Absolut. Ja, nämligen. Bäita mentanarliga och eisne att det kreativa. Ja. Jag har det på samma att jag gör det eisne show till att mer damer att finna det vackra in i mig själv och få det ut i världen och dela det vid världen. Det har varit tror jag det är faktiskt till en hel underlång så va. Helt inte att hej några veckor att bjöa innast inne. Så det är nästan kompulsivt att jag har arbetat att finna det vackra och kreera det vackra alla tiden. Nu har vi så lärt att jag är snäll det vackra innan och mer som vi att leva. Det lever som något fantastiskt att det är något som borde arbeta vi alltid. Ja. Men lugga till halda vi att här efter alltså sövna om att rikshem begynte du hur långt hade det i Baffinland då du komst igång vi att Jerry design och för sig tingen samma. Men akkurat några år ja. Och det har helt fram alla då och så det växer eller. Ja. Ja, jag gjorde mina snitjeving som var så Justin säger breit alla lower till att det kände där inte. Okej, ja. Och jag har aldrig rönt att kopiera det. Det är helt inte bara så i plats. Men så jag har haft det här fralse att inte veta hur man ska göra. Och eisne så damer att göra också något. Och så har du ju haft en listelig bakgrund. Så du var utbyggd arkitektur. Och jag var inte dåligt öle att teckna och det. Jag minns det gott alltså. Det var du känt för just. Ja. Och så spelade du musik och så du har en sån kreativt. Ja, det är helt I love you mer det kreativa. Så du kommer in här vi frusken egen och just också helt annat än det var vi visar som tingene kanske. Ja. Och så reaktionen är okej, det som jag gärna vill det var att få att det inna mainstream att få att acceptera och få att från att vara skamligt till att vara också man kan vara stolt över. Ja. Och hur så värt han kan fortälja sig om de här processerna. Alltså hur stört du det här? Hur rent du att nå ut och hur så värt han tillgång till oss? Ja, jag begynte ju mer så contemporary, moderna, inspirera av imson, äventyr, film, popkultur, allt möjligt. Och så röjner jag finna det att tojar läsa och få kinnen i att tala för sig själv till att det är så vackert och så utblasande. Fantastiskt vackert naturprodukt. Men så fortell du sövna ut. Hur så fart han ut? Hur så har du gjort för att få det ut alltså? Alltså bortsett från plakaten av posthusen och så. Helt så en butik, en utställningsvinter och ja, en liten handel. Det är en handel där. Ja, vi bor ju i det gamla Hudson Bay husen här som vi heter första värsta som sammanlukna vid monopolhandeln i Grönland. Ja. Där är ju de flesta byggningar så läst. Okej. Vad kan alltså hade det sån institution här som är liknande som monopolhandeln, eller? Ja, Hudson Bay. Jag menar att det var monopoler. Jag vet akkurat det så lite detaljerna. Nej. Men ja, där hade så köpte där skinn och sålde mjöl och socker och så och böcker och så framvägs. Det är så budshandel och så. Ja. Ja. Så tar det väl ut det var skinn alltså. Ja. Och en handling gånger längt att rutina. Och produktionen är skinnen är en stor eller är det lite eller hur ser det? Är det som i Grönland eller hur vad är det problem så här för färd då i den här så? Ja, det är intressant. Alltså ute i stora boilat någon är Kanada så är Kanada utnärn bygder av skinn utnärn. Hej, jag är glad för att jag var pastor och i stora sjön i Kanada. Men så är det att det var ringt av fäder och garva om kinnon. Okej. Och så det var ästne jag måste ta sig vid de som såg i sturen för att röjna att prioritera skinn. Det som hände var att de köpte skinn från varje månad och röjna exportera det.
Ja, bara som det var alltså. Ja, nej det garva då så Ja. sälja det. Eller säga att det var isne. Men jag räknar vi ett som det var bara män som såg ju i timon arbete någon som tog outgörs ner så det var inte som huxar om kvinnorna. Och så och ta sig hem till ju privat, så hem till ju privat det köpa skinn från mannen och det tar sig ut där ofta om att syrja fyra få garva i skinn åter så är så att kvinnor kunde arbeta vid skinnen och göra ting som de kunde så sälja till turister och så är det. För det virusöktes inte så. Ja, virusökt. Det är nämligen. Så det blev så späckliga, så bröttes det späckliga. Så det blev en brötning alltså. Ja. Ja, det blev det. Och nu är det mer vanligt att är det fler som gör det än du alltså? Ja, jag arbetar samma i Nekvon. Du startar en trend alltså. Du startar en trend eller var vi till starta en trend? Jag var vi att styrka en trend. Ja, det är inte allt mycket. Jag gör en liten barst. Ja, jag arbetar och vi in och utan och där då imest mer traditionell ting. Så arbetar samma i JN att stola time och syrja för att kvaliteten går och ganska stöttarna rättar där inneskäckar men alla lite stöttan så vi måste göra större stöttan så det kan sälja det. Sånt ting och bruka stärkan tror och sätta samman lite när så där rycker väl annars är allt som är högt brukt till sin egna skärma. Men nu är det fler som det har alltid varit neckvar som har samma kopashins kläder mest kvinnor eisen onkel med mer så sant. Nu är det neckflyer som samma och gera alla neckbrosjur och designa flott kläder och tasker och imest annat. Och så köpa turister då och är det också så att det blir skippa EU till era parter av Kanada exportera eller ja, synter till stadväck vi kom igång men lokalfolkene bägge som är och henne och eisen de som kommer arbeta här dama väl att bruka köpa sin lokal produkt lokalt just ja så det är det gott och jag har sålt till nekvar ministrar och så sån som ambassadörer kanadiska ambassadörer så det kommer här att officiella plan och så det blir fint alltså ja och det är allt att jag kunde köpa det och bruka det och vara stolt av det och äga det som heter Parsa Kanada. Vill säga nu att så är det mer att köpa sin och så från norrändan av Kanada. Alltså det är mest kanadiska att du kan få hända nu att ja. Ja. Men är det väl näck motstånd? Hur det väl näck motstånd alltså tvåst att bojar folk som inte skilja som äntarna som var in ju aktivister och såna. Är det väl näck trubbelagar att och i 70 någon så var exporten till Europa pura stäckar. Så och ta och lägga ordliga ekonomin så att kon familjen och ta öch någon som halt. Så för någon år sedan ta så ut vi europeiska EU EF. Ja, ES kallar för en grej men EU ja. Så bara EU det att vi där det. Hur man kunde låta löva det att sälja det till Europa, EU, ES. Så är det politiker in i Kanada, mellan Inuit och Newfoundlander som eisne via kåp och Newfoundlandarna sätter vi Inuit att vi ska stanna samman men ES säger att ja men vi vill kanske bara köpa från Inuit och det är så att fram till att stå stilt något lunch är helt att hvis man bara fick en att ta i horna så kommer man låta horna mer upp och det ändrar så vi att det så att okej så Inuit skin Inuit white shin är nog lövt att exportera till. Så det är liksom vi är känt som till naturfolk och ja, är det okej eller så. Parlamenten. Ja, men visst Pascha och dövra någon till att folk är till dövra och skinnet det för ofta i veckan att det är brukt. Ja. Akkurat, ja. Så det är annorlunda. Akkurat, ja. Men
nu komst du igång vid allt det här och virksomhet vax och du trivs vid såna här skilja lärnen och är det så näka du är det ett nytt kapitel till alla de måste vara för nu i nästan eller kvart är planen så där. Ja, nu är mamma nog så gammal och glömsk och jag vill gärna vara mer samma vi henne nu med någon ännu till stigar. Och nu följer jag snä att nu är vi har blåst inte kanske till iver så jag vet. Du menar du har just a jobb här och nu klarar det sig själv så har snösen. Ja, inte att det var insilt. Jag ska inte är för överhuvud, men jag var ordentlig. Jag lägger allt av bord för jag klarar det. Och självt det allmänna som stolar i tog utan sätt igen, du kan inte liva allt det. Så ja, om skilta. Det gör jag alltså. Är nog svårt att men liva allt det. Och så jag är nog så trask. Och det blir jag sen jag hade det vill jag sen så ja men alltså kan man det? Ja, gå kan man så. Men det är inte först att det är såna mikrofyrtöker, är det inte? Ja. Alltså för en starta fyrtöker och man klarar akkurat livet ofta. Ja. Och, men det hade ju fint alltså. Ja, och så byter man det. Och så lever man lättare och lättare. Det är så strävan. Ja. Alltså. Jag är glad för att jag har gjort det. Det är meningsfullt. Det tycker vi. Och det må ha varit en större erfaring du har gjort vid något sånt. Ja. Jag plejer också såna konta. Jag var bin om att undervisa här college här i skinnproduktion. Och tar ju för första dagen så jag vet inte vad det var. Jag gör det bara. Och så har jag nämligen undervist här. Och så jag fann ju det att det faktiskt vet nej. Man ändå också. Ja. Men det så säger det. Så man är bin att undervisa så kan det vara att säga att det är dejligt att kunna göra det vi är. Akkurat. Ja, alltså mer klart. Vi har ju då som gusta kan göras bästa mat och gusta man kan kombinera olika ting för att få att sälja lättast och så det mamma jag har kontan vi ju i tankar om att hvis ingen köper det så är ingen handel. Men det är bättre så har det är nog folk som har dömt här som vi har gjort så ja. Men nu snackar vi allt sen här men inuit mentan här ivre eller vad ska jag följa här hur är det näck folk eller Baffinland hur näck folk bor här cirka Baffinland det passar Nunavut till territorium som heter Nunavut som är väldigt störst än 15 av öllom Kanada det är gewaltigt här bygger bara en 30 000 Okej. folk. Och är det mest inuiter? Flest inuit, ja. Ja. Nu bygger vi i huvudstaden. Här är ganska 30% tillflyttare. Men ute i bygden är det ganska 90% eller mer procent inuit. Ja. Och det här det klarar väl att varva mentan och så är eller är det blivit mer ivskola av centrala kanadiska? Ja. Det er ikke lett, og til en strøy, og parser av til strøyen under eisene, det er rævelige som inuit nekv, ikke alt, men nekv har vært i jøkken 4, lukket som å komme inn i mentene av de nødje tøyene, og her bøtten våre, lydel bøtten våre, tidsen fra sine foreldre, utan å spørre om løyve, og sendt fløyen borster, til era parter av Kanada att gänga skola och kom hem kanske till jolar men så är det efter 5-6 år upp efter och nekvar av hur skolan var rävlig sträng och sexuellt missbrukande. Herregud alltså. Jag tar en stor skandal framme nu. Ja, nu hade jag funnit alltså massgröv eller vad fan det var. Det var ordentligt ohyggligt. Vi nekombaten, ja, så ohyggligt, så vämmeligt är det. Till akkurat som man ska lukka som jag kan sån kärseld för att komma in och ha det här något samtidigt. Men nu är det jag är glad för att jag kom fram till nu är det också äntligen att det som inte byggva norran för skilja det faktiskt passar. Ja. Ja, nu så är det en ölig vad ska vi säga en ölig orättvis är framt här i mötesfälten alltså. Totalt mangla på respekt och totalt jag bara vill alltså very and George
Hur sätter man inte skolor upp här lokalt istället för? Ja, små bygder, de vill inte gärna att folkene finko nutja menta. Ja, det vill du civilisera det gaser igen. Ja, nämligen. Det var inte så som det runt i Grönland. Kanske inte så grovt, men det är inte liknande. Alltså princip att man kör det, man tar sig naturfärden och centraliserar det. Ganska Grönland var center just a center blätare, ganska center mer respekt. I allt det stora samhällsläget att det är center långt ute ganska. Det som det här är. Ja. Ja, det är öliga syrskilt alltså och när ända en praxis ner alltså vi attackar botten i bandet alltså är det stadigt så att det är nöjas längre väg för skolan så. Nej, nu är skolan och i bygden. Ja. Och realskola, high school, studentaskola det är liknande som förrjun till inte alla stannar. Okej. Som har byggt slut lär. Ja. Nekvar just på sjura stola fältje och i att få sån utbygging och kunna bygga här som skolan är och ta familjerna vid till nekvar börn som ser ung. Ja, så nekvar just på sjura stola folk för utbygging. Hur ser det vid det målsliga? Tar det inuit eller tar det onjust eller franskt? Nog de allra flesta tar sig noktetot och de allra flesta utan de äldre folkene tar sig engst. Och som tar sig franskt. Skolan har varit mest av enskon parstvis till att de flesta lärare var engelsktalande. Men till eisen just nek på sjur utbygga inuit lärare så att de kunde undervisa i noktetot. I noktetot det är termålet som de falskene tar så alltså. Ja. Och finns det skrivligt material och finns det ja, det är skrivligt. Det är inte så länge skrivliga söver som det grönländska malet. Men det är skrivligt. Jag vet akkurat vad art av är att onkel missionärer kom via någon skrivsystem som heter syllabics som är ljåbaserat. Alltså, mera. Fonetiskt eller så? Ja. Lada, nama, midi, ja. Okej. Och är det latinbokstäver och så vidare? Nej, det är inte romanska bokstäver. Är romanska, nej. Syllabics heter det. Okej. Det kan man då? Trekanter och tecken och stryker och prickar. Okej, så det är inte som... Hej, är det kort någon? Prickar? Du kan visa det. Ja. Han rör helt till högre alltid, eller till vänster. Okay. Men det är som ung inuit som inte då att ta sig något. Det är öliga sint. Ja. Jag alltid sagt, hvis diskussionen kommer upp fram så säger alltid, ja men det skulle vara tröjmal. Först i noktet och så ängst och så franskt. Då att inuit är genial folk och har fantastiska hela och fantastiska kreativitet. Det kan man sagt skvar. Ja. Inte problem. Ja. Ja, men mens vi förringar klarar ju oss en tröjmal utan problem. Hallå? Ja. Så det är klart. Det var gott för hela nice. Det är det nog. Ja. Jag var stolt av att komma så. Men området här och mentan här det är ju artist kan man säga. Det ligger ju längt norr. Det norra så är ordet längt norr, ja. Det är nästan upp ju det är längt upp i det artiska området och Norrvästpassagen. Ja. Och då ser det hur ser vi tog alltså identifierar man sig next chans vid det artiska kan ni huxa mer och är next samband vi Grönland till döms eller vi andra artiska vet du. Nej, ja, det har en fällskap här inuit runt om Atlant Nordpolen samarbete. Ja. Och här tar sig det mentan och vaje och politik och olje och trafik. Här röna tyskar och kineser släpper på i. Ja. Det varierar center kus nästa släpper på i. Ja. Och med det är väl också aktuellt nu att vid passagen här så det är väl mer trafikranda vi. Ja, vi har stora fonder och granskningar konferenser här och jag tror det är en katt där. Ja. En katttelefon. Ja. Så det är nog så intressant på den måten. Ja, absolut.
kineser. Ja, det var en mestlig vinkel. Jag tar han har ju här, men okej, alltså tar skulle ju trade vi alla värna och tar har ju. Ja. Stora handelslager alla stan så att det tar ju största framlager alltså. Tar levererat till alla värna. Ja, har en ekva pengar. Öjlig pengar. Det var en äldre dama, jag vet inte hon är väl i forskning och stanna. Ja. Hon så öliga allvarlig och öliga så alltså don't mess with me. Mhm. Och så har han en unga dame visar som var 22 ganska. Mhm. Och pen och fit och öliga vältalande och då så ängst och Alltså jag också att det är en äldre dama vi en stor dynasti i Ryssland. Nej, det var en sån konferensen, ne? Ja, hon kom, hon säger hon var turister och hon kom av fonden tja virkesfällan och i Kalvet. Okej. Ja. Hur är det som turister? Det är ju sånt speciellt. Ja, jag har det. Så kvärt helt du idén var så än. Ja, Hon ville bara här vill jag att det har lot och jonkron. Helt säkert. Helt säkert. Men den unga vet hon. Och han infiltrerar bankramaten. Ha? Hon vill infiltrera bankramaten. Och helt säkert. För parsta också. Helt säkert. Ja. Vet jag vad Jack och Ja. Ja. Det var då så som håll så kör. Kan det bli det. Ja, det. Men det gott att vägen till att alltså hat här vi att eja och te sälja väger i Sturban Toronto till att möjligt Underland. Och också nämligen att det här är en kineser som gärna vill investera i att Cooperations och jag var sen spänt också nå det kan du gott att finna sådana pengar och vaxa virke men så att det köpt att helt garvar roi vi öllon ut och tar jag också att han alltså Nej, titta här. Säljer man fisk så är det färdigt. Så är det färdigt. Så är det färdigt. Jag inte få det åter. Ja. Det är nog också det är viktigt att också som föringar i början. Ja. Det är ju sån där diskussion här i förrän om man har sett för en ägg ja, som fel en ägg av den för ska fel en är sett till döms till Granaland fel i Granaland och det är så en diskussion för sig. Ja. Men till huxa morgon förr nu, Chilje. Ja. Att det är morgon förr. Ja. Det vill gärna för det är dejligt. Vad så gör i förrän Anna än att vara turister, måste jag sagt. Att arbeta i förrän nästan. Ja, gott om mer byggt hus. Ja, eller Till fast så teckna hus. Sätt hus i stand. Ta damer mer ordla väl, det är så stortligt. Okej. Jag har sett några hus i stand i Kanada och när folk damer ordla väl så här avsättningar. Det är alltid man. Ja, men man inte kör marschna för det och ni vid det. Jo. Nu får det så inte kadent. Och jag vill även gärna avvarska samfället som kvinna. Akkurat. Så jag vill samfället bruk för jokken. Akkurat. Ja, vi må göra det som vi kunne och ja, vänja jokken öll vi samfället som är bättre januar. Och jag som imso. Störst någon som vi där. Ja. Ja. Helt där huxanna. Ja, akkurat, ja. Jo, men det lever skilla gott. Så att det här vi kvinnor och män och jämnratten det här och att det så en viktig process som säkert nägg efter än alltså att komma mal här. Schalt med nägg ervon kommer säga, ja. Ja. Jag har sagt det som det större problemet konkret i förrjun att du gör inte. Det är en större spårning. Jag har alltid delt att sådana kvinnor och män som arbetar i bytjehandeln och som gänger i bytjekläven. Alltså det är väldigt einfalt, men det betyder ordentligt näck för mig. Att, som de säger att förut grunden till att koner är vi mot av så tid att det var det enaste att jag kunde kontrollera. Det var det som vi var i. Så jag vill gärna att det här vill vickas inte. Akkurat. Ja. Det är alltid viktigt att teorierna som vi traditionellt har lagt till kvinnor mest att det har varit delt över hur menar att tydning i samhället till att alltså men då öjliga väl att färra fram ett och bitcha och få att tänka hända men onkel så blöda kan det blöda sin enspår och här också att kvinnor då generellt
bättre att huxa om allt möjligt sen. Ja. Som är bara svök av det, men vi tar bruk för det. Så att allt hängt samman. Det passar. Och man skulle just huxa kanske östen det är att i traditionen har vi skilt alltså där vi har hört från en sociologisk författare som har tagit som distinction att det gammal tradition är alltså kvinnan har faktiskt östen är ska inte vara för traditionella men till östen där visst man menar det att kvinnan har åt en ut det gamla era samhällen att männen var ute och jagade och kvinnan var hemma eller kan man kalla det inte ändligen i kötchen men hon dominerar ju östen allt område i hem och i hemboinen eller hembygden så det var hon som faktiskt stort öden upp här och ta i för lunch jag tror var det vill det vara naturligt att konfession hade större roll och jag bygger hus och sort. Ja. Nu vet jag att konfession bestämmer ultimativt tar man köper hus. Alltså där är det ofta konan som bestämmer själv det lås som är bestämmer. Det är såna helt annat. Men där borde kanske vara mer av oss när att konan hade konfolk hade mer större löglod innanför bygger och husbygge och så bostadsutveckling och sånt ting. Ja, och hur vi lever vi förbruk alltså till att det här vi man bara kan köra ting väck och inte för väck. Nej, det ska också stanna, ja. Ja, det ska också stanna och jag hade att vi manglar att huxa om att allt är resurser. Ja. Bäge ting och eisne människa. Ja. Ja, akkurat. Och vi tar bruk för att liksom förhälja. Och sen det är en ekonomisk kontakt också. Ja. Akkurat. Här som vi bygger här är starka kvinnor. Ja. Och där är respekterar eisne väl. Och det är ordentligt dejligt. Där njöt och här är man eisne inte hon och han. Och som kvinnor växer upp som män och som män växer upp som kvinnor och alla män då säger man. Och nekvar kvinnor goda varje kvinnor. Och ja, öliga starkar. Inte färre och fjäsa vi mannen så en dam här det kan vara lustfart. Ja. Ja, men Ranva, det var så avvärst. Ja. Och vi må prata vidare än är för. Det var gott. Och jag minns att det var ett nu vid Atlant. Bäge här i Baffinland och i Färjön. Ja, tusen tack. Det var spännande att se om vad det kommer igång vi här också. Ja. Jag var inte överlande, men det syns så spänt, ja. Det tror jag inte Eva till. Att vi får en starka kvinna. Nej. Lägga som flyter sin på attention. Stort tack för det. Och vad kunde folk förresten Arvid avsluta? Hur kunde folk få fatta just flotta produkter du säljer här? Så här är det punkar och här är det vötter och kan du fortälja oss inte mer om att det är bara avslutningsvis här? Jag har ranva.com uppsida. Okej. Och Facebook Ranva Design. Här är några imsarmenter. Ja, här är det sista att nöglunda vad som händer. Vi var för att vara en spännande syning och i Kalvit som, ja, det har stått lite. Lika en spårningar här vi har till Ranvo här. Nu är vi nere i Vågsbaten. Det är alltså väckre. Ja, väckre är alla som vet sen, luknande om sommar. Kanske två stig kallare om sommar. Men annars är det liknande. Annars är det torrare här. Så var inte det. För det är mest inte kallt då. Då är vi i Kanada nu går också. Nu då vill jag dem ju inte komma att börja. Alltså vet du här. Det betyder att vara chill i september eller kallt och kavigt och vad det kavigt och vinter och sånt. Och så till jævlar ikke så kæven og isen frister av fjøren. Og nå kjøren tar isen frister, så kan man køre større lastbil av fjøren. Og i januar, februar tar det så opp til, ja, 9 til minus 30, fjørd, og kaldere, 46, holdtrus. Ja, så det kan være nok så kaldt. Men det torst, Så... Tar det ikke vinter? Så kommer vinter ganska trätt. Oha. Tar du det chillfaktor? Ja. Ja, det gör det. Hur ska man så tar man för ut så man ansätter sig nösenfrister till öronen och så. Ja, det är kalltast. Det är läckert det är kallt. Alltså, jag vet inte vad det är om det bara sån oxygen. Det är den friskaste luften.
Mamma lät sig väl och näck för lö, länkar underboxer, kavaboxer, allt det där. Men alltså, här man nog näck var lövon så är fint. Så att det är så vad som för jag merkobein. Så torst och nocka lövon så är det fint. Så som täcker för nösna, tjockrena där. Och en hycka som kommer här till. Och tar det ordentligt, så är fjörden och så en sådana kava skotar och briller som ungen vinter släpper in. Eller skibriller. Hvis jag lite vet att vinter kommer in, alltså så vill man frysta på här. Man ser som folk som går runt vid små svärstun, mästun och anledning till, alltså cool. Så vet man blir fryst. Tar man är ute i haft det så det är inte cool. I rönn omgång att det kommer att till lattliga. Jag har fryst öre långt. Så öre utanför, alltså det här frystar eller kött, det är så pickaligt och glant. Det stämmer alltså väl. Men så... Är det vant vid att man kan missa öronen hvis det frystar till? Jo, det kan man. Jo, det kan man. Det kan man. Nu har vi hört om några som öronknäckar, ja, men det kan man faktiskt. Folk har mist fingrar. En äldre mer datt och han slapp sig upp själv och han la här, jag vet inte, han tog med eller hålla en annan. Och han miste flera fingrar. Det var bara bara inte byn, alltså bara inte är. Lukas inte nian ut för husen. Men så kommer mars och tablet heter tablet är liksom minus 25. Ta för att spela. Det är minus 25. Då är det något så här. Folk har ju kläder så vi då lät och nu. Och heter skäckvar och vätter, skinnvätter, det bästa kopparskinsvätter, det allra bästa. Och vi ankrum får ju ut gott. Och skinn innan och utan det är det bästa. Det är ju kanske det gör det som kommer. Ta brukt det som fjärrar. Storman i färgen tar er och bättre än tar Kanada. Jag saknar det inte för först. Men vi tar så kavastorm. Men ta är det bara, ja, näckvinter, huset brackar och knackar. Och det är inte gott för ut. Så ta blir man väck. Alltså det kan vara så tatt tjukt och kava som flyr runt att det så inte från vägen. Det är faktiskt folk som är fryst. Tar det runt i affärer en ända på innan och hinner ända på in. Och då är det gott att sitta hemma. Det är så lätt. Det är liksom strävande. Och det är bara för ut i bilen tar det minus 24. Att det är lite sinter en världskatlan. Hvis jeg har hendt når frujar i et halvt minutt, så får jeg ilt i fingrene. Og hvis jeg tar i håndtaget av horene, som er metall, og i ångon vatten, tar det så kallt, så brenner jeg der. Ja. Så man skal lykke minnes til, lykke ha alt dekka. Skundar man sig. Men det vill säga att det samhället något som mest out och jag blir inte några aktiviteter som är innandora och fjärr som du sagt alltså du kunde haft telekonferenser och så eller hur fungerar det? Var det Australien hade något snäggt då det hade haft lunch så fjärr undervisning och konferenser och så för sig. Det är också så att säga. Jo, det är näga att du kör inte mer nu vid corona. Men jag halte det brukar rävliga nekva pengar på att flyga runt. Alltså nu är det inte väger mittlen bygdnar. Det är ganska tvärbygder det är väver mittlen. Och resten av dem här är inte väver som man flyger. Så folk flyger runt. Det sista halva anna 2 åren vi corona har folk inte flöjt här. Det var tøyer det blev helt lukka for flyktvinsjen innan for territoriet noen av oss. Av tøy at hvis nu en liten bygd fikk sjukna, så kunde det lagt bare litt som floer og ta i lengt til hospitalet og ta blir et sånt problem nok så størst. Vi får tacka för en för tvärt Ranva att du har tog och ställa upp här till ett intervju och vi måste där
en gå affär vidare och våna så att jag så kött i förrän. Ja, tack för bo till värmer en glädje och en hejer. Ja, det var stavet hatt i mikrofonen av Hesonsen. Nästa episode kommer om några veckor. Tack för att du lyssnade.